Idag tänkte jag visa med min kompis Mio som ni hör i bakgrunden. Hej! Hej! Och idag tänkte vi visa när vi åker sparkcykel. Han tänkte ta min sparkcykel liksom där. Ja, och han ska filma. Så nu tror jag vi börjar. Hallå allihopa! Vi är tillbaka nu och vi ska klippa lite grann. Men jag är Mio från Mjöldén och jag tänkte sluta på min kanal och börja här istället. Hallå! Ja, du kan börja. Men jag ska snacka lite skit. Jag ser med han. Gjorde du det? Så. Hej, nu är vi tillbaka. Och det var typ det enda vi tänkte visa. Och vi vet faktiskt inte så mycket vad vi ska göra nu. Det kanske kommer komma ut en liten musiksnutt på videon. Så då märker vi hur det ser, eller hur det kommer gå. Ja. Så det var typ det enda. Så... Och det kan väl komma ut någon video till. Ja, kanske lite senare ikväll. Typ någon video till. Och ni kanske kan skriva i kommentarerna. Vad ni vill att vi ska spela sånt. Ja, och ni kan skriva i kommentarerna vad ni tycker att jag ska... Om ni tycker att jag ska köpa till Crew, till Xbox. Och börja livestreama det typ en gång i veckan. Två gånger kanske? Ja, men jag tänker bara säga en sak. Att ska vi veta om den Minecraft-server vi har startat? Vi håller på att starta en server på Minecraft som vi kommer hålla uppe och du kommer kunna få kasino och massa grejer. Ja, men det var typ allt. Hej då!